Han fick höra typ om två matcher. Så kan inte du springa ner och säga det på honom? Ja. Vad ska jag säga då? Maria. Jag filmar Gustavo. Jag filmar den. Behöver han ska inte köra överrund eller vadå? Så att, om man inte har kontroll på knät, då kan han inte hålla på att fiska med en arm, men om den här är utanför den. Låg han inte på, han kopplade med knät, under knät. Han flera gånger, han tog den först, benet var fritt, och så höll han på med en arm här. Jag tror den senare så att han lät den på en arm och sådär. Men det var så i andra också, han blev ett... Ja, han gjorde det. Vem fotar Bäckling? Nej, det är bara gå ner och fota. Ingen tröja. Eller här. Fan, det är synd. Fan, det är nära, men han bara... Karin Budak, det är i stan till Kajskorgen. Bra! Karin Budak, jag har satt här Karin i Göteborg. Det är i stan till Kajskorgen. Nano kör på matta A efter den här tiden. Dålig plats i den här coachingsrullen. Man tog en match. Va? Bara en meter. Han låg över från början. Kan inte köra det där overhand. Jag tror att han sa att han mycket bacon. Ja, det borde rensa. Nicole Blair, please come to the front.
Tor Syresen, Aresen, Brasilien och Kärling. This is a final call before this qualification by your father.